Okej, okay, eh, 13 och 32. Okay, vi har två där, två och, uh, uppgift egentligen. A och B, men uh, vi gör A här och vi hoppas att vi kan göra B på en annan, annan sida då. Okej, okay. elimination, elimination fortfarande. Så A börjar med A. Så 4 S adderar med nio B är lika med 43. Och sen 3s, eh, adderar med 7, 9t. Förlåt, där, 9t. Jag ska ta bort den. Sen rita. Här är min färg. Där är min färg. Eh, 9t. Inte 9b. 7t är lika med 26. Eh, jo, jag vill eliminera S så jag multiplicerar den här med 3. Jag vill mul multiplicera den här med negativ 4. Så träffar de i 12. Så att 12 S adderar eh, vi med 27 T. Lika med 9 och sen 12, 129. Den andra blir negativ 12s. Sen negativ 28t. Eller? Ja. Är lika med negativ. Vad blir det? 4. 8. 104. 104. Så har vi. Den blir 0. Och vi har negativ t som är kvar. eller lika med 5, 25. Och dividerar det med negativ 1, negativ 1. Så t är lika med 25. Eller rättare sagt negativ 25. Och Den här gången så vill jag eliminera eh, t så har jag fyra s fortfarande. Jag där är med 9t. Eller likadant 43. Det är lite krångligt nu, men jag gör som det är. Adära med 7t. Eller likadant 26. Så om jag multiplicerar den här med 7. Och den här med negativ 9. 9, inte 1. Så får jag 28s. Addera med nio gånger sju. Är 50 Nej, 63. 63 Oj, vad händer nu? Sextiotre till. Är lika med... Vad blir det? Ett, eh, 21 tjugoåtta, trettio. Jag ska då, oh no, titta igenom min negativ 27s och sen negativ 63t. Och sen är lika med negativ eh, 54. Så fyra. Eh, 180 plus 50. 18 plus 5, 23. Så den här blir noll, så har vi s bara kvar där, är lika med... ska titta om jag har gjort rätt. Den där 43 multiplicerar med 7, 301. Eh, 26 multiplicerar med 9, 234. Så 301 minus 234 är lika med 67. 67. Så s är lika med 67 t är lika med negativ 25. Jag kan sätta in dem i ekvationerna om ni vill titta om det är rätt eller fel. Vi tar b. Som sagt, exakt lika. Vi ska göra. Vi multiplicerar den här med negativ Ah, in the negative. My femme, and then hermed negative fear. So for V, sugar x, or 35e, and there or the madam, 45. We are negative sugar x, and negative 34e, and negative 40. Den är positiv 40. Det var negativ och negativ. Och Den här är noll nu, så vi har 3 y är lika med negativ 5. Dividerat med tre, dividerat med 3. Så har vi y är lika med negativ 5 tredjedelar. Jag vill eliminera ay uh, nu. nu så har jag 4x Adderar med 7 i är lika med 9. 5x Adderar med 8 i är lika med 10. För att göra dem så multiplicerar jag med dem 8. Multiplicerar med negativ 7. Så har jag 32x Adderar med, vad blir det, 8? Multiplicerar med 7 är det 56. 56 i är lika med 9 gånger 8 är det 72. Och sen negativ 35 x. Negativ 56 i är lika med negativ positiv 72. Och den här blir... negativ 10? Det är 0. Negativ 35, 32. Nu ser vi att det var negativ där. Där var negativ 9. Negativ 9. Så so har vi negativ 70 där då, 72. Så vi har nu 30 negativ 3x är lika negativ med negativt 2. Då dividerar vi negativt 3, negativ 3. Så har vi x är lika med 2 tredjedelar. Så att x är lika med två tredjedelar. Och sen y är lika med negativt 5 tredjedelar.